Hej och välkomna till en ny video med oss. Japp, och den här videon börjar med resa på firmans parkering när vi åker på rull igen i en veckas tid då. Och vi börjar på ett av våra smultronställen där då, som vi har sovit över ganska många gånger. Det är Amundön. Och det är ganska fint naturreservat där och gratis parkering från 1 oktober till sista april är gratis. Så häng med på den här resan här nu. Ja, häng med. Håll till godo. Ny ledig vecka, klockan är 10, står på firmans parkering nu och vi ska inte åka upp till villavagnen den här veckan utan vi har varit där uppe och vilat nu och tvättat ur alla kläder och sånt. Och vi åker på rull, gör vi 5 dagar i tanken i alla fall och så på fredag så rullar vi in på firmans parkering. Så att 5 dagar ska vi ha skoj. Vi åker någonstans här i närområdet i, mot Halland då. Och nu vet jag att de kommer höja soppan rejält imorgon. Jag har använt kanske 30 liter av diesel i tanken. Så att jag ska tanka fullt idag i alla fall. 30 liter. Tanken är 125 då. Så att jag tjänar kanske 70-80 kronor på de tankar idag eller imorgon då. Så att allt är något förtjänst där. Sen åker vi förbi Prim i Frölunda. Där har de en av de få LPG-stationerna i Göteborgsområdet. Och jag tror att det ska vara 0-24 öppet där, dygnet runt. Så att jag tankar där så går in och kassan betalar det. Dömt och chansar den. Jag har i alla fall en flaska kvar, 14 kilo då. Men det kan bli kyligt och blåsigt och då går det åt gasol. Gör det. Mm. Så vi tankar fullt med gasol också. Sen åker vi till ett favoritställe. Neråt. Någonstans. Vi får se vart det kommer. Häng med. Ja. Ja, printappen i Frölunda var stängd faktiskt. Jag trodde att det skulle vara öppet här dygnet runt, men jag kan ha fel. Kanske stängde 10 eller 9, ingen aning. Men jag kollar imorgon hur mycket gasol jag har kvar. Vi kanske är klara hela veckan ändå, kanske vi gör. Om jag har en och en halv flaska kvar kanske. Eller en flaska eller drygt i alla fall då. Annars får vi åka tillbaka hit imorgon och tanka om det är mindre gasol kvar då. Så får det bli. Vi är inte långt härifrån. Så, nu åker till nattastället. Max började. Hamburgare kan man få mitt i natten, men fan lite gasol. Nu svänger vi av här mot Amundön. Väldigt fint centrum var byggt här. Ja, sist vi var här, det var nog förra året. Ja, 10, 11, 12 månader sedan någonting och då var det de här grejerna här redan då. Avstängt här. Jag vet inte vad de håller på med här. Ja, mycket vägbulor hit ner i alla fall. Jag undrar, det känns som våra busschaufför på den här linjen. Vägbulor efter vägbulor. Här är det stora Amundön och parkering. Avgift 1 maj till 30 september. Nu är det oktober så nu är det gratis till sista april. Och här finns ju kan man se att det finns säkert en plats för 1000 husbilar säkert. Står en husbil där va? Redan. Jag ser det där uppe eller? Bredvid handen eller? Jag skulle se det på andra sidan. Lätt att gå ut med katten där borta. Jag tänkte det. Jag skulle gå ut. Ja, men jag tänkte att vi kan få lite belysning. Där är det ingen. Ha? Det är ingen husbil. Nej, men där är en husbil. Ja, där. Ställs bredvid den eller? Ja. Vi gör det va? Ja, hästtransport är det. Ingen husbil. Ja, vi ställer oss här då.
Sitta så längst med eller? Inte för långt fram bara. Ja, ska vi ställa oss längst med eller så här, längst med eller? Så har vi en snabb flyktväg för att det ska hända något. Ja. Slipper vi backa. Kom inga bilar ändå. Det är ju helt tomt här nere. Stod en personbil där borta och en hästtransport. Inga husbilar. Och här kan man gå ut på katten också på morgonen sen. Något eller mer sova. Så. Här står vi över natten. God morgon! God morgon! God morgon från Stora Amundön. Parkeringsplatsen här nere. Vi kom hit vid 11 tiden igår kväll och vi har sovit som stockar. Jag tror att någon stört oss här i natt. Vi brukar vara lite ungdomar som kör rally här för det är en stor grusplan här och så. Men vi har klarat oss ifrån det, har vi gjort. Jag ska filma lite grann här på parkeringen för att se hur stort det är. Här har du åt det hållet och där är parkeringen närmast Stora Amundön då. Och här har du en jättegrusplan. Det är säkert stort som 3-4 fotbollsplan någonting och där har vi en biljettautomat. Men det behöver vi inte bry oss om nu. Från 1 oktober till 30 april är det helt gratis att stå här. Här är det ett väldigt populärt ställe för hundägare att promenera runt i alla fall. Här är en slinga då. Den går andra hållet med här. Och här är jättefin vattenränna mellan här mellan fastlandet och Amundön då. Där borta har vi lilla Amundön som är privatägd då. Den ägs av Ågrenska stiftelsen. Och de bedriver någon verksamhet här till familjer som har barn med lite annorlunda sjukdomsdiagnoser. Stora Amundön ligger där. Och lite fågelskådare jag har sett där borta också. Det har varit naturreservat sedan 2020. Och vi går en slinga runt den. Den är på 4,5 kilometer. Och så, den tänker inte vi i alla fall. Det tar drygt timme att gå runt där. Lite mer blåsigt idag kanske. Hej. Hej. Ja, där borta står vi. Helt alena. Det finns många fina villor här uppe finns det. Ja, plocka upp bajset efter din hund. Det bör man göra. De har ju lite bänkar här då för picknick då. Vi fortfarande har några höstdagar som kommer fina. Och där borta har de en cykelparkering. Väldigt nära vattnet då. Och här går ju de här bro över till Stora Amundön då. Så slingan är 4,5 kilometer. De har servicehus här med. Men jag vet inte om det är öppet nu. Vi står och har toaletter där. Ingen aning om det är öppet. Ja, där ligger en villa i drömläge. Skydd av vindarna. Och där borta hade man jättefint sånt här. Vad heter det? Heter det lusthus? Ja, det är uppe av lusthus. Säkert vidunderlig utsikt härifrån till havet. Har lite båthamnar här. Västkusten är fint. Och här går den härliga rännan. Jag har ju fiskespöna med mig. Ja, jättefint här. Ja. Vattnet är kristallklart som i fjällen. Det är jättefint här. Ja, hundar ska ha skopplade. Naturreservat. Kolla, där leker en hund. Vackert. Fina villor där. Jättefin väg att gå runt här alltså. Det är inte knöligt på något sätt. Här går det här vattendraget till, som skiljer fastlandet från Amundöarna då. Ja, på Stora Amundön finns det flera stränder med både klippor och sand. På de största stränderna finns livräddningsutrustning och toaletter. Också på den sydvästra udden
den del av ön som används som naturistbad finns en toalett. Alltså det är naturistbad här också. På Amundön njuter man sin egen matsäck, för här finns vare sig kiosk eller servering. Sen varnar de för japanska jätteostron också. Se upp när du badar i grunt havsvatten, då det har rapporterats om flera olyckliga personer som trampat och skadat sig på ostron. Ostron har väldigt vågig kant som är väldigt vass, och trampar man på dem kan man få otäcka skärsår. Det är en bra idé att använda sig av badskor när man kliver ner i vattnet. Och så finns det en informationsskylt här. Hjälp oss att hitta invasiva krabbor. Strandkrabban är inhemskt, och det är den där till där då. Resten är småprickig penselkrabba invasiv, kinesisk ullhandskrabba invasiv och blåskrabba invasiv. De måste man ju ta bort om man hittar dem. Här är lite historia bakom Stora Amundön. Människan har brukat jorden på under lång tid. Redan 1554 fanns ett kronohemman upptecknat här på Amundö. Under 200 års tid var den enda gården här omväxlande kronohemman och fälsehemman. Först 1742 blev ön bondeägd. Direktör Gustav Werner, ägare av Bildås gård, ägde länge ön under 1900-talet. Till sist inköptes ön av Göteborgs kommun på 70-talet för att bli bad- och friluftsområde för storstadens invånare. Ja, och där finns busshållplatsen med. Där är busshållplatsen. Många fina villor där uppe med bra utsikt. Nu är vi tillbaka till bilen igen. Det var lite blåsigt där ute. Nu åker vi från Amundön här, och vi har spånat in en plats där. Kolla lite grann på sevärdheten med Google Maps. Då hittar en som heter Eskhultsby. Det är någon 1700-talsgård där, och det ligger en bit söderut då. Öster om E6an då. Det var 43 kilometer dit från Amundön. Vi kör innevägen här till Valda och sen ja, under motorvägen någonting. Och vi kommer inte hamna på motorvägen någonting, tror inte jag, utan det är bara att åka småvägar. Då ser man mest. Så gör vi. Häng med! Ja, häng med! Put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. Where will you go? Won't you miss the ones you know? I'll be here, hanging on, waiting for your call. Seems like time as a wave passing by, leave a mark in our minds to turn to memories. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, gone. River's gonna cry when you are. River's gonna cry when you are. River's gonna cry when you're gone. Hey, I was hoping you would stay, but I've always known that you would go find your own way. We climbed up in those trees, 12 years old, to feel the wind and watch the river run. And the sun would always shine when we sat there, you and I. The river's gonna cry when you're gone, gone, gone. Här blir vägen smalare och smalare. Så man är ute med något möte här nu.
Det är en backe upp i alla fall. Jag tänkte det var vinter. Golv sats här. Skarpt vänster. Ja, det är en orkar. Den har två växlar till. Här tror jag man kan sova lugnt i natt. Vad tror du? Jo då, tror jag. Det är så länge som... Förhoppningsvis. Ja, man inte kommer så här åtraktorer och sånt. Kör aldrig här inne. Det är ganska roligt. Skarp höger. Eller spöke kanske kommer att väcka dig. Ja, precis. Vi ska också packa i oss. Alltså. Det är nog där inne, va? Jag vet inte, det här är soptunnan alla fall. Ja, det var. Du kommer ihåg det, hur det såg ut. Den är i byn alla fall. Oj. Jag hackar på växlarna. Nej, jag får vända här. Det ligger här. Jag får vända här. Där uppe i byn alla fall. Jag ställer mig här nere. Här är toalett också. Handikapptoa. Jädra vad det lutar här då. Det var ingen rolig parkeringsplats där. Nu kör du in dit. Och där är det nog bäst, längst fram. Uh-huh. Men då får vi faktiskt få backa in där på något sätt, eller? Där nere går inte stå. Nej. Ställ det här. Vi kommer fram på, eller? Uh-huh. Ja, men så. Vad ska vi ställa oss någonstans? Vi får ställa oss där. Vi kör in med nosen för. Uh-huh. Annars hamnar vi för långt ner. Jag tror jag ställer oss på kanten här, eller? Backa in dit, men då ligger nosen jättelångt ner. Jädra vad det lutar här. Tror du man kan ställa sig där då? Den där lutar det också, va? Ja, det lutar fan överallt här. Då står vi bättre här, men det går ju stigen in här. Det är skitbra. Inte för långt. Åh, herregud vad bilen lutar. Nu har vi parkerat vid Eskults by här och... Bilen lutar något enormt mycket. Alltså. Jag får se om jag kan få styra med klossar. Jag hittade den planaste platsen här, men jag får lägga klossar runt på högersidan. Då, både fram och bakdäcket där. Rätar ut bilen lite. Det går inte bli 100, tror inte jag, men så att man kan laga mat åtminstone. Ja. Japp, det får vi göra. Ut och jobba med klossarna. Ja. Yeah. Ja, klockan är mycket nu och vi tar Eskults by imorgon, gör vi. Så därför tänkte jag göra lite mat här igen. Och det behöver inte alltid göra att man gör maten från scratch, om man säger så, va. Utan vi ska visa nu hur halvfabrikat kan bli väldigt gott också. Då häng med här. Vi gör köttbullar bara, helt enkelt med potatis och kantarellsås. Lök, det gick ihop här sönder. Och lite lingonsylt till och lite grönsaker. Det blir bra det. Skär vi upp löken här. Jag har fel sida på kniven. Fan vad slö den var. Det har hänt att man tog fel sida på kniven. Så lägger jag löken här i. Steker ju allting samtidigt, för så blir de klara med samtidigt löken och köttbullarna. Nu fräser det på här lite grann. Nu ska jag lite potatis här då, så att det räcker till mer än en måltid i alla fall. Det är så man får jobba i en husbil. Ja, nu ser köttbullarna och löken har fått fin färg här, va? Så nu låter vi den bara landa lite här. Jag stänger bara av den och så låter den ligga där. Så, nu är potatisarna skalade. Nu lägger jag dem här. Från koka här. Så, då är gasolen igång där.
Sen gör vi såsen. Det var cirka 2,5 deciliter grädde, tror det var. Och denna innehåller 5. Vi tar den. Vi tar halva den. Ja, grädde är gott. Lite till. Så. Resten till katten. Det är något vi testat. Den kantarellsåsen undrar med smaka. På köttbullarna. Så det blir gott. Jag har tagit fram någon visp heller. Jag får inte plats på den plattan så vi får flytta lite grann. Jag får göra så här då. Jag gör så att jag flyttar faktiskt den in dit för det är större platta där. Så lägger jag den här istället. Den närmare. Smart. Ja. Startar vi den igen. Ja, den är igång också. Jag ska nog vispa i den hela tiden så att eller ha det mellanåt i alla fall så att slipper jag sträcka på mig. Den plattan är väl sönder? Ja, det är den jädra givaren där som är för långt ifrån emellanåt. Vet du. Den funkar ibland, ibland inte, men jag har försökt putta till den här givaren där med. Men så håller nu, funkar ett tag och så lägger den av igen. Det är en god starta. Testa nu om det går. Vi ser om den slocknar. Ja, den slocknar. Ja. Ja, jag får fixa den igen. Men man behöver bara två plattor i en bil. Jag tycker det. Ja, det bästa med matlagning är att när man väntar på att potäten ska koka upp, vad ska man? Då en liten bira. Här räcker. Eller ett glas vin för den som vill. Ja, oftast brukar vi dricka det här till maten då. Havredryck. Vi tål ju inte mjölk någon av oss, vi är laktosintoleranta då, så att den här funkar, helt okej. Nu har såsen bubblat upp här och blivit tjock i konsistensen, så nu lägger vi köttbullarna här i bara. Och löken. Lök är gott att ha i. Jag vet att kantarellsås passar med lök i eftersom man äter stekta kantareller med lök också väl? Så. Det här är lätt. Lätt husmanskost. Man behöver inte rulla köttbullarna själv utan man kan köpa en påse. Det är ju lätt med, när man åker i en husbil. Ja, det är det. Ja, nu är snart potäterna klara här. Saltade och goda i dem. Så lägger jag i sån här grönsaker i vattnet. Så blir det mindre risk på slutet här i ett par minuter. Så slutar det bubbla givetvis för det här var ju fryst fortfarande. Så att, ser bra ut. Vad ska du röra om med nu då? Jag tar skaftet här. Så. Ja, det är ju vi som ska äta det. Ja, precis. Det här blir gött. Det ska bli smarrigt. Japp. Nu är maten klar här. Nu är det bara att lägga upp på tallrikarna. Hur många skulle du ha? 2. Okej, moroti. Så tar jag några stycken också. Nu äter mer än det, tror jag. 3. Då är det grönsaker här också. Så. Jag ska också ha morot. Så. Ja, det var en halv potatis. Jag tar den med. Det
Den var varm att hålla i. Så ser det ut. Med blandat med köttbullar, lök och kantarellsås. Det här är riktigt smarrigt, det vill jag löva. Hur många köttbullar? 5, 6, så. Det räcker, räcker, räcker. Nej, det var för mycket för mig för fan. Jag åkade så mycket. Då fick jag köttbullar. Så vi till lunch imorgon också. Så. Det ser bra ut där. Det såg inte bra ut när du gjorde så. Äh, det är det du. Här har vi egen lingonsylt. Vi har en stor bytta i kylskåpet i villavagnen. Självplockade lingon. Vi har en liten glasburk. Vi tar med oss en sån här liten glasburk och åker iväg. Det är så sött och gott. Men ingen tillsatt socker. Det kommer recept på den också. Lingonsylt. Hur kan vi få den söt utan socker? Mycket lingon. Så. Åh, vad gott det ser ut. Ja, det kommer vara gott också. Ja. Jag lyckas igen, tror jag. Nu är det dags att äta den här goda måltiden som vi har tillagat här. Och imorgon så tar vi byn Äskhult, gör vi. Medans ni får hålla till tås ett tag till, får ni göra. Så är det bara. Våra prenumeranter är x antal och tittarna är x antal. Jag kan säga så här att tittarna som inte prenumererar, det är faktiskt runt 60% fortfarande. Så jag önskar att ni som är tittare men inte prenumererar, tryck på prenumerationsknappen. Gör det. Den finns någonstans i det hörnet där. Så att prenumerera gärna. Gör så, det. Ja, så kommer en ny film om ett tag igen. Ha det gott. Ja. Hej då.